Oron för terrordåd i Sverige ökar. Justitieminister Gunnar Strömmer säger nu att säkerhetsläget i Sverige är allvarligare än för ett halvår sedan. Koranbränningarna i Sverige har lett till stor ilska runt om i världen. Från att vara ett legitimt mål är vi nu ett mer prioriterat mål. Framförallt för islamistiska terrorattacker, säger Strömmer. Terrorhotnivån ligger just nu på en trea, men enligt uppgifter till Expressen är Säpo nära att höja till en fyra. Under söndagen gick brittiska UD ut och varnade sina medborgare för att resa till Sverige. Terrorister kommer sannolikt att försöka genomföra attentat i Sverige. Var alert i offentliga miljöer, skriver det brittiska utrikesdepartementet.